Välkomna in Andreas Isaksson och Kim Källström! Ja, den största bedriften är nog att man har orkat hålla på eller haft möjligheten att hålla på så länge. Vi har sett många duktiga spelare komma och passera förbi så att säga, men vi har på något sätt hållit oss kvar, så att det är nog det som jag är mest stolt över. När någon annan lämnar så kommer in nya och på något sätt tar över taktpinnen, så att troligtvis så kommer det stå andra spelare här om ett par år och känna samma tacksamhet som vi har gjort för att få spela tillsammans och för svenska landslag. Stort tack hörni, tack för alla minnen och för lång och trogen tjänst i landslaget. Andreas Isaksson och Kim Källström. Tack så mycket. Kim Källström är utan tvekan värd rejäla hyllningar efter att ha spelat en av huvudrollerna inom svensk herrfotboll under 2000-talet. Från genombrottet i Häcken som 17-åring via SM-gulden med Djurgården och utländsk proffsspel blev han en nyckelspelare i landslaget. När han i somras lämnade blågult efter EM i Frankrike gjorde han det med 131 A-landskamper på CV. När till slut fick en intervju med honom så fanns så mycket att prata om och så många bra svar från Kim Källström att vi bestämde oss för att göra två avsnitt av podden. I denna första del kommer vi att fokusera på klubblagskarriären som ju faktiskt fortfarande lever. För tillfället i schweiziska Grasshoppers. Men Kim Källström medger att det finns tankar på att återvända till Allsvenskan innan karriären är slut. Andreas Isaksson där ritar på för Djurgården där och helt plötsligt så börjar man säga aha, det var en möjlighet. Det hade man inte tänkt på innan. Men det är inte allt som lockar med Allsvenskan. Kim Källström är bekymrad över de problem som finns med en del av publiken och som bland annat drabbade Jordan Larsson och Henrik Larsson när HF åkte ur Allsvenskan. Och det är något han inte känner igen från tiden utomlands. Varför händer det gång på gång på gång? Och sen så tänker man hur dumma huvud får de vara liksom. Alltså är det acceptabelt och att ingen liksom till slut tar ett personligt ansvar att hoppa in. Och, men man känner ändå att någon gång måste det ändå liksom bli stopp. Varför händer det i Sverige och inte på andra ställen? Och vi blickar tillbaka på de val Kim Källström gjort under karriären. Man poängterar vikten av att vara noggrann. Dels när man väljer när man ska gå till utlandet. Och dels när det gäller klubbvalet när man som ung spelare ska lämna Sverige för första gången. Det tror jag är en av de viktigaste valen du ska göra i din karriär. Om ponera att man har liksom spelat i Sverige något år och liksom det har funkat och man har, det fungerar bra. Men första steget ut ur Sverige är viktigt. Där gäller nog att göra sin research. Samtidigt så finns det inget val som är 100%. Dessutom pratar vi i podden om hur det är att värvas av en klubb och se tränaren försvinna efter 4 månader. Och varför det blev stökigt med Djurgården i samband med den första utlandsflytten. Och chocktransfern till Arsenal. Och hans engagemang utanför fotbollsplanen. Men vi börjar som vanligt podden med en faktaruta. Ålder? Jag fick tänka efter där. 34. Bor? Zug, Schweiz. Familj? Gift med Erika, 2 barn, 3 och 6, eller 2 döttrar, 3 och 6 år. Yrke? Fotbollsspelare. Och tv-expert. Det får man lägga till nu för tiden. Utbildning? Nej, liten. Jag har inte ens gått klart gymnasiet, så att det är inget att skryta om. Lön? Så jag klarar mig. Vem är för dig tidernas största fotbollsspelare? Som svensk skulle jag vilja säga Zlatan Ibrahimovic. Men jag känner ändå att det finns spelare som Zidane till exempel, som man känner så här, han har gjort liksom en karriär som var helt otrolig, så att jag får ändå säga Zidane. Vilken är din största fotbollsupplevelse? Oj då. Ja, det var en svår fråga. Det har hänt mycket i karriären. Jag kände att man började tänka tillbaka också på när man var ung och spelade och sådär. Och då var det...
Svårt. Men kanske den första ligatiteln i Lyon. Det var just att man fick känna att man fick vinna en titel på internationell mark kändes stort. Vilken egenskap har du fått träna mest på under din karriär för att bli bättre? Min snabbhet, fotarbete, den typen av arbete som man säger liksom, för att röra mig snabbare. Om du tittar på motståndare, vad kan du beundra mest hos en motståndare som du möter på plan? När de har kontroll. När man möter till exempel sån som Xavi, som alltså, det är inget fysiskt monster, det är vi överens om. Men när man liksom kommer upp och ska ta bollen, så har han alltid bollen på andra sidan. Så kommer man på den sidan, ja, men då flyttar han bollen till andra sidan. Total kontroll, han vet exakt vad sina medspelare och sina motspelare är. Liksom. Och det kan beundra just det här lugnet till exempel med boll. Många pratar om Zlatan till exempel, om hans mål. Alltså, men något som jag alltid beundrat hos honom och som också har sett på träning, att han tar emot bollen, lägger den till rätta, sen så kan han hålla i den en halv sekund extra och liksom klara av det och hitta liksom rätt passning och sådär. Just den typen av kontroll, total kontroll över spelfältet, att man liksom inte stressar iväg sin passning för tidigt, kanske innan luckan är där, innan löpningen är gjord, eller att man också får lite mer tid och hinna titta en gång extra på en spelare som kanske kommer borta i periferin till exempel. Så det är beundrar folk som har kontroll över spelet. Jag utgår från att du har ett favoritlag i fotboll. Vilket är ditt och varför? Fiorentina är det. Och jag är uppväxt inte i, om man säger, tipsextra, utan jag är med Thomas Nordahl och Uno Cruz Due och Don Tomasos matresor och sådär. Så det var för att Rui Costa var en stor idol när jag var ung och lirade i Fiorentina. Och kändes lite så underdog också. Sen hade de snygga tröjor också, lila. Det här med tröjfärgen känns som att det spelar in rätt ofta i hur folk färger lag. Så jag valde lila. Vad är lycka för dig? Se min familj i sin fulla hälsa och glada. Vilket yrke är du glad att du slipper? Det finns många yrken, men ett yrke där man inte är så aktiv utan mest liksom står och inte gör någonting, där man är liksom rätt passiv roll. Jag känner att det är inget jag tycker om, att vara aktiv och sådär, så att alla av den typen av yrken är det mycket liksom bara stå och vänta. Vem spelar huvudrollen i en film om dig? Nej, det är jag själv. Det blir en biografi skulle jag säga. Men ja, det tror jag spelar den själv. Vilken är din favoritsvordom? Get, säger jag ofta. Men annars är det nog de här vanliga fan och skit och hela det här. Men försöker nu som småbarnsförälder inte svära så mycket längre. Vilket oljud gillar du inte? Oljud? Väckarklockan. Vad står det på din gravsten? Tack och förlåt. En annan nykomling, BK Häcken, kockstartade mot IFK Göteborg. Supertalangen Kim Källström nätade i den första minuten och över 7000 vädrade en knall. Kim Källström var bara 16 år när han var med och spelade upp Häcken i Allsvenskan. Och det dröjde som sagt bara en minut av den allsvenska debuten våren 2000 innan han gjort sitt första allsvenska mål. När Häcken åkte ur något år senare trodde nog de flesta att proffslivet i utlandet väntade. Men storsatsande Djurgården lyckades med vad som måste räknas som en av allsvenskans bästa värvningar på 2000-talet. Rask fyller på in i mitten och där borta kommer Djurgården, men vilken härlig räddning av Baxter, två gånger om. Men tredje gången lyckas han inte. Kim Källström har gjort sitt första mål i Djurgårdströjan efter en dubbelchans från Andreas Johansson. Kim Källström då. Läger med vänster och det är en jätte-
jätterökare. Ja då, han går på skott. Kim Källström, det är 3-0 till Djurgården. Ja, det, vilken kanon! Det var inget fel på den träffen. Det var ett utmärkt läge för Källström. Och det är en riktig rökare! Signerad mannen med svensk fotbolls vassaste vänsterslägga, Kim Källström, och Mattias Asper får agera statist. Gör det där elegant, han lurar två spelare och så skjuter han i mål! Det är matchens prestation och det är fotboll av allra bästa märke. Och säg den proffsuppköpare som inte trakteras, som inte lockas av denna uppvisning av Sveriges just nu bästa spelare i Allsvenskan, Kim Källström. Sagolik, 2-0 till Djurgården. Åren i Djurgården blev en stor succé för Kim Källström med 2 SM-guld och imponerande 26 mål på 48 matcher. Det är inte så konstigt att det är många på Östermalm som hoppas att Kongo Kim, som han ju kallades på den tiden, ska återvända ett par år innan han lägger skorna på hyllan. Du är aktiv i Grasshoppers idag. När man kollar in tabellen så ser det ut att gå lite tungt för er. Hur är det lika kul fortfarande? Ja, det är det, fast inte lika ofta skulle jag säga. Det finns, man har mer dagar när man känner att idag är det tungt. Och det beror nog på att man har hållit på länge och kroppen stretar emot vissa morgoner och sådär. Men sen så är det plötsligt bara kommer en träning eller en match och man bara känner att det är för det här jag spelar fotboll, det är superkul. Och liksom det är ett 4-mot-4 spel, en regnig måndag morgon och man bara känner att satan vad det här är kul alltså. Och liksom det blir bra drag på träningen, bra fight, alla vill vinna, det tacklas och liksom skriks och kivas och man liksom håller på och man ligger under och man leder just det där. Och det är något, jag har alltid älskat de stora matcherna och såklart. Men jag har alltid känt att fotboll för mig är också de här små träningarna emellanåt. Och det är när det är liksom, man bara fightas vi fyra mot de fyra. Så när det inte är liksom allt det där andra runt omkring med publik och press och media och sådär. Och man spelar inte om poäng utan man spelar bara om äran. Så ja, det är lika kul. Men det finns fler dagar när man känner att det är ett jobb också. Ja, för man får ju vara ärlig att Grasshoppers är ju ändå på något sätt ett kliv lite neråt. Fanns det en tanke i dig där att jag lägger av helt? Nej, absolut inte. Nej, jag flyttade till Schweiz och Grasshoppers för att jag fick en bra feeling för klubben och framförallt för tränaren. Och det var inför EM och jag kände att det är ganska lagom. Så vi har varit 3 år i Ryssland och man kände att när jag kommer till ett lag jag får stort ansvar och ta en viktig roll. Och så plus vi hade ett väldigt bra lag när jag kom dit. Tyvärr har vi sålt av lite spelare nu. Det är väl, ekonomi är ju är en stor faktor liksom inom sport, så även i Grasshoppers. Så vi har sålt av några av våra bättre spelare, vilket gör att vi har det lite tyngre i år. Hur mycket var det en faktor? Jag kan misstänka att resorna i Grasshoppers i Schweiz är enklare när man spelar i Ryssland eller om man då spelar i Lyon där man alltid spelar Champions League. Nej, det var absolut att själva familjesituationen och den sociala situationen spelade roll. En ganska stor roll. Det är kul att också hinna med och vara hemma och se ens barn växa upp och sådär. Så att det är ganska, alltså spela i Ryssland och spela i Schweiz, bo i Ryssland, bo i Schweiz. Vi pratar om två ganska tydliga ytterligheter där. Så att, men efter Ryssland så kändes det som ett bra ställe. Och plus att vi hade flyttat när vi var i London med Arsenal där några månader och sen tillbaka till Ryssland. Vi hade flyttat mycket och kände att vi behövde rota oss lite på något ställe i alla fall ett tag. Du har ju varit på yppersta högsta nivå. Hur är det att liksom trappa ner det här? Jag menar, vissa talar ju om att jag vill sluta på topp, medan andra liksom vill inte släppa det. Nej, det är väl väldigt personligt skulle jag nog säga. Det är ju också en marknad där man pratar om vilka möjligheter man har. Det är inte så att man kan, nu skulle jag vilja göra det här och så blir det så. Men det finns ju alltid en klubb och på andra sidan och sådär. Men för mig passar det här väldigt bra. Det är liksom, det är lite som att flytta hem och spela Allsvenskan fast ändå inte på något sätt med en liten twist kanske.
Men jag tror att man måste nog verkligen utgå från sig själv där. Man kan nog ta in råd och lyssna på andra spelare. Jag har försökt göra på andra spelare som man börjar komma upp i åren och ska liksom skriva ett sista kontrakt hur man ska göra. Och sen så får man kanske liksom på något sätt staka ut sin egen väg ur det. Men jag tror ändå det är viktigt att lyssna runt på hur folk har tacklat, de som har gjort det på ett bra sätt och de som har haft svårare och sådär. Så det är ju speciellt. Sen är det ju så, det blir väldigt mycket diskussion här när man är i den här åldern, för att de flesta av ens kompisar eller som spelar också är ju, man oftast rör man sig ungefär i samma åldersspann, så alla står ju inför samma fråga, så det är klart att det är mycket diskussion om det. Och sen så finns det ju en familjesituation i det också, där man där de flesta av oss är gifta och barn och sådär, och så ska man försöka få upp det på ett bra sätt så alla blir nöjda. Så det är en speciell tid för inte bara fotbollsspelare utan för, jag tror, alla elitidrottare, just det här när man ska ta steget från att spela till att inte spela längre. Finns det någonting i att du kan känna att det blir lite tomt? Man tar ju Claes Ingesson som exempel, när han berättade att liksom han var så trött på Hans Linné Expressens reporter. Men när han väl liksom hade slutat så kunde han sakna de samtalen, för de som inte vet vad Hans Linné är, en reporter som även ringt dig. Ja, många gånger. Ja, men, många trevliga samtal. Ja, precis. Men kan du vara rädd för att du saknar det, liksom det här rampljuset? Ja, det kan man ju inte veta, men det tror jag. Jag tror att det är ju liksom den dag man slutar, så är det någon form av, man ändrar i livsstil också. Så att det tror jag absolut. Men däremot så, alltså jag håller på att förbereda mig på det på ett bästa sätt. Till exempel så här, man pratar om det och försöker liksom, ja, men förstå liksom vad som kommer hända efteråt. Även om det är svårt att veta exakt så. Men det är klart att man, ja, det tror jag att man ska vara helt medveten om, att man, jag tror att man kommer sakna det. Man kommer sakna att liksom resa och bo på hotell och hela den här grejen. Det som man tyckt varit jobbigt innan, men när man inte har det så tror jag att det, liksom, det kommer finnas en viss saknad i det. Men samtidigt så tror jag att man får försöka vara, vad ska man säga, se det så pass nyktert att när man vänder blad så vänder man blad, och försöka vara glad för den tiden man hade. Och jag är väldigt glad och stolt för att jag har ju liksom kunnat orka hålla på väldigt länge, och framförallt i landslaget liksom. Det är väl min stora bedrift som fotbollsspelare och spelat så mycket i landslaget och allt vad det innebär. Så att, men jag tror att man får vara, alltså bästa sättet att förbereda sig på är nog att prata om det och lyssna med andra spelare och hur de har gjort och liksom så här på något sätt hitta sin egen väg. Men det är klart man kommer sakna det. Det är ju så. Det är ju det här man har hållit på med sedan man var 13-14 år liksom. Finns det andra tankar att bli tränare, eller har du lagt ner det, eller liksom andra sätt att stanna inom fotbollen? Jo, men stanna inom fotbollen på något sätt vill man väl nog ändå göra i någon form. Sen tror jag väl att man har det rätt behagligt som spelare, känner jag. Ju mer jag tänker på det, träffa folk som är tränare så här, det är ju ett tufft jobb alltså. Och jag är väl också sån som känner som person att ska jag göra det så ska man göra det till 100%. Så det blir liksom inte, alltså jag ska inte vilja bli tränare bara för att jag har spelat och kan och liksom för att få tiden att gå lite, utan ska jag göra tränare så vill jag göra det för att jag vill göra karriär i det. Och där är man väl kanske i en familjesituation där det kanske, eller där det är inte riktigt lämpligt liksom. Jag känner att min fru har ställt upp mycket på mig genom åren, och börjar man liksom ett tränaryrke, i alla fall direkt, sen så kanske det går några år när man har slutat, vad vet jag. Det är ju återigen spekulation, men jag tror att jag kan behöva ett litet break från det här dagliga fotbollsarbetet också, och kanske få bestämma lite över sin egen tid och sådär. Men det är ju så, vem hade sagt att Olof Mellberg skulle vara tränare för ett par år sedan och göra ett strålande jobb och vad jag har hört älskar liksom jobbet. Det är ju så, det är så, får man ett break så kanske man vill komma tillbaka till det, vad vet jag. Men just nu känner jag att träna, det är ett tufft jobb. Det är inget man liksom, man lämnar liksom inte jobbet på jobbet, utan det tar man med sig liksom var man än går. Utan insyn i din privatekonomi, gissar jag ändå att du inte behöver jobba. Känner du ett behov av att jobba, eller kan du bli pensionär när du
lägger skorna på hyllan? Ja, det skulle jag väl kunna bli, hoppas jag, om jag spelar mina kort rätt. Nej, jag känner inte så jättebehov av att säga jag måste jobba och så där. Jag tycker det är rätt skönt att liksom bara få tiden att gå och spendera tid med barnen och sådär. Men alltså, det är ju, jag skulle nog sådär kunna jobba lite grann. Så, vi får se, jag är inte riktigt så. Det är just det här med tv så. Det är, passar ju väldigt bra in i liksom, in i bilden i så fall. Så att, det är väl en möjlighet. Sen så får vi se hur länge jag ska spela också. Jag har inte riktigt bestämt med det än. Efter spelet av fotbollsskalan så såg jag dig i samspråk med Djurgårdens Bosse Andersson. Man måste ju vara vaken där på efterspelet. Vad talar för att du vänder hem till Allsvenskan? Ja, för tillfället. Jag vet inte. Det är Andreas Isaksson där ritar på för Djurgården där och helt plötsligt så börjar man säga, aha, det var en möjlighet. Det hade man inte tänkt på innan. Så det var kul att spela ihop igen liksom. Men, så det var väl egentligen så det började. Jag skulle vilja säga att det inte är, för tillfället är det inte aktuellt. Finns Häcken med där eller är det Djurgården i så fall eller slutet? Ja, jag vet inte. Just nu känner jag, nej, jag har ju kontrakt 1,5 år till i Schweiz så känner jag mig rätt bekväm med det. Så får vi se sen. Jag lägger inte för mycket vikt vid det för tillfället utan försöker fokusera på det jag håller på med. Så får vi se var det hamnar. Men Bosse var där och fiskade? Bosse är alltid där och fiskade lite. Så där, vi snackar lite så. Vi känner varandra sedan gammalt. Liksom, så att, men jag träffade många andra trevliga klubbdirektörer igår på galan också. Och alla var sugna eller? Nej, ingen var sugen. Du, när du lämnade Djurgården så var det ju ändå lite så att det inte var riktigt 100, vet att du har sagt någon gång. Hur är relationen idag? Bättre. Tiden läker väl alla sår och det är liksom en ny. Vad var det som hände? Var det ditt? Nej, men det var ju lite så. Det var lite så här, klassiskt så. De ville ha mer pengar och klubbarna ville inte betala men jag ville lämna och tyckte väl att det var dags nu liksom och sådär. Så den typen av klassiskt problem, den ena vill ha mer pengar än vad de andra vill bjuda liksom. Så att, och jag hamnade ju såklart som spelare i mitten liksom, och kände att nej, men nu var det nog läge, men samtidigt så blev det jättebra också, så det blir lite sådär, så som det föll ut sen så ja, då blev det ju bra liksom. Det är klart att hade det inte funkat så då kanske man haft en liten tagg kvar i sig, men det känns som att jag är försvunnit. Vad är din bild av allsvensk fotboll? Bättre kvalitet än vad man tror. Svårspelat, tuffa matcher. Pratar en hel del med en islänning, Ronar Sigurd Jonsson, som spelade i Sundsvall i ett par år här och så kom ner till Grasshopper och slida. Så det är svårt, det är inga ytor, folk är duktiga på att försvara sig och sådär. Så att nej, en svår liga, och det ser man i många. Ja, nu har Malmö vunnit ett par gånger här på slutet, men troligt så här olika klubbar som vinner hela tiden. Och så, en tuff liga att spela i. När du ser sådana bilder som du säkert inte missat med Henrik Larsson, Jordan Larsson, Helsingborgs IF, hur reagerar du? Först blir man ju total depp liksom. Man bara känner att ta bort mycket av glädje med fotboll och sådär. Sen så undrar man, nästa tanke är så här, men varför händer det gång på gång på gång? Och sen så tänker man, hur dumma huvud får de vara liksom? Alltså, är det acceptabelt och att ingen liksom till slut tar ett personligt ansvar att hoppa in? Och det hoppas på, ja, men där jag mot Östersund på en målvakt och här på spelare och ta folk tröjan, och som jag fattat att Jordan gjort en jättefin säsong och viktiga mål, och men ändå ska man liksom så här, men de är ju, jag vet inte, det är ju lite så ordet supportrar liksom. Det hör man ju, support, det ligger ju i ordet liksom. Det handlar ju om att stötta sitt lag. Det är ju för att vara supporter för mig. Jag menar, det, alla kan ju inte vinna. Det är ju så, någon måste ju åka ur och någon måste ju förlora. Att man, att det inte finns någon acceptans längre och så mycket hat. Och det är alla de känslorna. Och sen nästa steg, men varför blir det inte bättre? Och troligtvis blir det bättre. Det skulle jag säga, jag ska inte sitta här och på något sätt kritisera ett arbete som troligtvis pågår både i offentliga ljuset och i det tysta. Men man känner ändå att någon gång måste det ändå liksom bli stopp. Varför händer det
i Sverige och inte på andra ställen. Nej, för jag tänker att du som har spelat i Frankrike, England, Ryssland, Schweiz plus med då klubblag spelat runt om. Hur vanligt är det här? Det är ju ovanligt. Jag var med om några gånger i Ryssland. Där det var, eller en gång i Ryssland där det var. Men då var det på något sätt, det går liksom inte ens att beskriva. Du får göra en egen podcast om den. Om den matchen tror jag. Var Spartak bortamatch? Nej, det var en bortamatch. Men då blev det liksom bråk mellan supportrar och polisen. Liksom, men då kom militären och det var... Ja, det, jag tror vi får släppa det. Men det var stort i alla fall. Var du rädd? Nej, jag var fascinerad. Domaren kom och hämtade mig och sa Karlström, du måste gå in i omklädningsrummet. Jag bara stod och bara, men det är ju fotboll liksom, vad händer? Och så var det liksom totalt slags. Men jag tror vi var in i omklädningsrummet 1:45 och sådär, innan vi började spela klart matchen. Så det är klart att det händer på andra platser i fotbollsvärlden också. Men det känns som att det händer alldeles för ofta i Sverige. Och då undrar jag, vad görs? Men jag utgår från att det är många positiva krafter som jobbar. Sen jag tycker också det blir jag också ledsen för alla andra, alla supportrar som går de facto på matchen och stöttar sitt lag med halsduk och sånger och liksom och går hem och är deppiga för man har förlorat och sådär, men håller det på en rimlig nivå liksom. Blir ledsna för deras skull också, för att de blir också neddragna i skiten på något sätt av att väldigt få människor liksom på något sätt smutsar ner supporterkulturen och deras egna klubbmärke på något sätt. Det gör mig också ledsen att tycker de goda supportrarna hamnar liksom alltid i skymundan också. Kim Källström behövde inte vara ifrån bästa kompisen Andreas Isaksson mer än ett år innan målvakten anslöt till franska Rennes, dit Källström flyttat efter succén i Djurgården. Jag tycker det verkar vara en skön stad så här, lite mysig och lagom stor och fin stadskärna så här, lite mycket mysiga kaféer och fik och restauranger och så här, så det är skönt. Jag säger, det är inte ofta man har en av sina bästa vänner som man hamnar i en utländsk klubb ihop, men det som du säger, ska man köpa oss nu så är det ett paketpris. Ska man ha den ena får man dras med den andra också, så att det, så kommer det bli framöver, hoppas jag. Hur är Kim som guide, tycker du? Jo, han har visat mig runt lite, tagit med mig lite, så han får vara lite resledare nu i början. Ja, jag vet inte, jag kan ha köpt en bil åt Andreas utan att jag vet om det. Det kan ha hänt, men vi har inte vågat åka tillbaka till den bilaffären. Vad var det som hände? Nej, han snackade massa och till slut så jag förstod inte riktigt. Han kunde ingen engelska och min franska är väl sådär. Så till slut så var jag inte riktigt säker på om jag hade köpt den eller inte. Så att vi packade ihop och sen ringde han efteråt och då hade det varit ännu svårare. Så då har jag ingen aning vad jag sa, men... Det var sådär, han sa i alla fall att vi ses imorgon då. Och var väldigt glad. Så att, det kan vara så att han sitter och väntar på att vi ska komma och köpa den där. Men så blir det inte. Kan ha fått en bil alltså? Jag hoppas inte det. Det var jävligt tyst, men jag hoppas jag inte. Trots den inledande språkförbistringen trivdes Källström bra i Frankrike. Och även om det fanns intressenter från större ligor så valde han att stanna i franska ligan när det var dags att ta nästa steg i karriären. Vänskapen med Isaksson, vad har den betytt? Det är så fascinerande när man ser det utifrån. Och jag menar, även Elmander har funnits med. Man tror att ni är väldigt tajta och det är ni kanske. Ja, där är vi på ett vänskapligt sätt. Men nej, jag tror det betyder jättemycket. Jag tror också det är en av anledningarna varför vi har älskat att spela i landslaget. För att menar, man kommer tillbaka till Sverige och får hänga med sina bästa polare lite också. Det är också kul. Det är mycket dödtid liksom och mycket väntan och sådär. Och man då får dela det med sina bästa polare. Det är klart att det har varit ett jätteplus genom de här åren. Så lockar det att liksom spela ihop med dem igen? Nu ska jag ju säga Elmander spela för Örgryte, men... Jo,
Jo, men det gör det väl. Samtidigt så känner jag att man får inte bli förblindad i det heller. Det kan ju inte vara liksom anledningen och om man ska säga spela för Djurgården för att jag bara vill spela med Isak igen. Det känns som att det är en positiv, i så fall en positiv grej, men det är inte på det man ska basera ett sånt beslut. Så att det är väl lite så. Det blir lite nostalgisk känsla i det också. Hur nära har det varit att till exempel att du skulle gå till Kasim Pasa, som det ju ryktades om, åtminstone i rysk press? Ja, nej, det fanns ju en... Det fanns diskussioner där liksom. Sen gick det inte att genomföra, men det var... Det fanns vissa diskussioner där liksom. Men det gick liksom inte att genomföra. Det var väl på tapeten ett tag, samtidigt som att det inte var, alltså det var en process, men det var inte jättenära liksom. En tanke som jag kände när du och Isak som tackades av, är det inte konstigt att det inte är Elmander var med och tackades av? Jo, det är möjligt. Samtidigt så ja, det är ju så, det är svårt, det är inte vi som drar linjerna liksom, vad som ska göras nu. Johan lämnade ju för ett och ett halvt år sedan ungefär, så att jag som en av hans bästa vänner känner att det hade känts bra. Samtidigt så måste förbundet dra linjen någonstans, och det känner jag att det där vill liksom inte, vi kan inte in och peta i det liksom. Det måste förbundet känna sig bekväm i den situationen. Du gick ju från Djurgården till Rennes och ligan. Hur var den tiden när att ta klivet in i en större liga? Alltså det tror jag är en av de viktigaste valen du ska göra i din karriär. Om ponera att man har liksom spelat i Sverige något år och liksom det har funkat och man har, det fungerar bra. Men första steget ut ur Sverige är viktigt. Där gäller det nog att göra sin research. Samtidigt så finns det inget val som är 100%. Jag hade ju... Du måste ha haft hur många anbud som helst egentligen. Nej, det fanns en del sådär. Så att, men jag kände, jag vet inte, jag fick bra feeling där. Jag bara kände att i den finns det en tränare som ville ha mig. Han kommer låta mig spela. Även om jag spelar dåligt så kommer han låta mig spela. Och det är det man behöver liksom. Förtroende från tränare och lite marginal och kunna göra ett misstag men ändå få spela samtidigt. Så till slut måste du ändå ge någonting tillbaka till din tränare när han ger dig förtroende. Men ja, det blev jättebra. Det var ju en klubb då som hade liksom, nu är det väl ändrat lite, men en filosofi där de ville ha lite äldre franska spelare. De har en jättefin akademi. Och sen så plockar de några, om man säger, utländska spelare i, om man säger, U21 ålder där någonstans. Så jag var ju där först med Peter Käck och Alexander Frey och jag, vi var liksom den typen av spelare, och då det passade väldigt bra liksom. Man fick en trygghet att spela men ändå spela på en klart högre nivå än i Sverige, så att för mig var det ett alldeles utmärkt steg. Men det är mycket baserat på att en tränare ville att jag skulle komma dit liksom, och han ville att jag skulle spela liksom, och så här, det här kommer bli skitbra. Sen växer du upp till franska storklubben Lyon i en period när de ju verkligen dominerar fransk fotboll. Du är en prestigevärvning. Hur fanns det någon tvekan där? Nej, då fanns det lite andra möjligheter och sådär. Men samtidigt kände jag liksom att om man har gjort 2,5 år i Rennes och så kommer liksom den största klubben då i ligan och säger så här, nej men dig vill vi ha liksom. Ja, men då fanns det inte. Och sen de samtalen jag hade med Gerard Houllier också, då kändes det som att det här var givet liksom. Så att hur många andra klubbar ute i Europa fanns det? Eller? Det fanns en del. Det är ju liksom gammalt nu, men jag hade några valmöjligheter och sådär. Så ge mig några namn. Nej, det kan jag inte göra. Det blir men då kände jag att det var ett, alltså, det är ju ett tydligt steg där jag var. Liksom, jag var 23-24 tror jag där någonstans, och så kommer, eller 24 var nog, så kommer den största klubben. Det blir liksom så här, det blir så naturligt steg, och Gerard Houllier ville verkligen ha. Det är väl ändå så här, man har ju några så regrets i karriären så där, att han inte fick vara kvar, eller han lämnade Lyon efter bara ett år. Det var synd. Unai Emery som jag hade i Spartak, att han lämnade efter 4 månader på olika anledningar. Det är lite så här, det är väl två så här. Det hade varit kul att få arbeta mer med de tränarna liksom, men
För att komma tillbaka till frågan, då kändes det naturligt att komma till Lyon. Det var liksom, det var ju steget in i toppfotbollen också. Ni hade ju ändå rätt mäktiga år med ligatitlar och Champions League. Även om ni inte vann Champions League så gick ni ju långt. Semifinal som längst. Semifinal, så att det, det var ju ett steg in i det. Steg in i liksom toppfotbollen på något sätt. Och första hoppade in i min första Champions League-match. Det var med Real Madrid, jag tror det var med Beckham och Carlos. Och det här liksom, man blev så här, det här är en annan nivå liksom än från Rennes. Så att det har varit bra i min karriär, liksom stegratten. Fanns det under åren i Lyon några tankar att gå, jag vet inte, Premier League eller La Liga eller Serie A, som ju ändå är större, eller Bundesliga, som är större liga än ligan? Ja, det fanns det väl. Samtidigt så hade det så jävla bra i Lyon, så man fick också känslan att många som lämnade och sådär, så kände att nej, men vi hade det bra, så att det spelade en viktig roll. Så att när vi höll på emellanåt sådär någon gång liksom sådär och höll på, så att det var nära någon gång att man lämnade, men samtidigt kände jag att det finns... Finns det några regrets där, att klubbar som du har tackat nej till eller där det inte har blivit av? Nej, det ska jag inte säga. Det ska jag inte säga, för att vi hade 6 väldigt bra år i Lyon. Och jag gillar också det var härligt att vara på samma ställe under en längre period. Liksom. Det gav också mer än bara fotbollen. Liksom. Det gav ett språk och det gav en annan kultur. Och det gav att man fick rota sig lite där. Och så där. En relation till Lyon. Exakt, om man säger på franska. Exakt. Så är det ju. Det är ju så. Vissa gillar att hoppa runt lite. Jag tycker om att vara på samma ställe ett tag och liksom utveckla en relation till klubben och folket som jobbar där och support. Tror du Lyon styrsar tillbaka? Eller har PSG liksom ryckt ifrån med sina katariska pengar? Nej, men Lyon håller väl på att kanske också få in lite så annat kapital också. Så att om det är någon som ska utmana dem så är det ju Lyon. De har liksom ny ordning på, ny arena, ny träningsanläggning. De har liksom strukturerat om lite. Akademin i Lyon är otroligt bra. Kvalitetsspelarna spottar ut år efter år. Det är imponerande. Alltså, så att, men det är klart att de är ju lite, alltså, lite efter PSG. Nu samtidigt så är det ju så. Helt plötsligt lämnade Zlatan och då går det inte lika lätt längre. Det är ju så. Folk insåg nog inte hur stor impact han hade också på PSG. Så att... I år finns det faktiskt möjlighet att kanske rubba dem, vilket är kul för fransk fotboll. Det är ju så, när någon drar iväg för mycket så blir det inte heller superkul. Spartak Moskva blir nästa anhalt för dig. Ändå en liten överraskning för oss utifrån. Var det en överraskning för dig också? Ja, det var ju klart att det var så här över 30 och kände liksom Ryssland. Men samtidigt kan man komma ihåg att Ryssland var liksom, det var innan hela den här politiska olje- och rubelkrisen och Krimhalmön och Ukraina. Liksom. Det var ju ett land som var på väg framåt och ligan satsades det något enormt på. Spartak kom såklart med ett bra erbjudande. Det är klart att ekonomi spelade stor roll i det hela. Jag var 30 år och de erbjöd pengar som jag inte trodde jag skulle kunna tjäna. Men det var ändå, det som ändå fick liksom mig att göra valet var det sportsliga. Det var Champions League, Unai Emery var tränare, jag hörde så mycket gott om honom och hade ett bra samtal med honom och kände att nej, men det här är grejen. Liksom. Sen så lämnade han ganska snabbt och det blev lite så halvkaos i klubben under de åren jag var i Spartak, men det är svårt att veta innan. Va? Samtidigt så, sen var det alltid varit fascinerad av Ryssland, tycker det är ett fascinerande land, så att bo i Moskva ett par år var en väldigt positiv upplevelse, så att minus trafik och lite sådär, men annars så var det väldigt positivt, så att jag är jätteglad att jag gjorde det valet och jag hade väldigt roligt i Ryssland och det var bra fotboll. Just att när man hamnar lite som en handelsvara, att de på något sätt vill bli av med en, det var väl första gången du kanske lite slutade på Lyon också. Hur är det? Känner man inte liksom fan, varför visar de inte någon lojalitet? Här har jag skrivit på, så vill de bara trycka ut det. Ja. Samtidigt så är det liksom så här, samtidigt då får man ju på något sätt så här, det är en del av businessen och så där, så att alltså
man får ju spela spelet på något sätt. Så att, men det är klart att det... Men går man inte, även om man kan säga det, ja. Går man inte ändå hem och känna att... Jo, det är klart att man blir påverkad så här. Ena dagen så är det så, andra dagen så är det klart att det påverkas. Liksom. Det är ju vårt arbete, vårt levebröd och också det vi tycker är absolut roligast också. Så att, jag menar, det är ju så, det finns ju inget värre än att sitta på bänken. Liksom. Här tränar man hela veckan och så kommer man till match och så säger man... kul, men du kan sitta där och titta på liksom. Det är klart att det gör ont igen och sådär, och det är lite så motgångar som gäller att hantera hela tiden, och vissa spelare har aldrig upplevt det och vissa spelare upplever det egentligen genom hela sin säsong eller hela sin karriär och sådär, och jag upplevt det i vissa perioder och sådär, men det är klart att det sätter sig lite på humöret liksom, men samtidigt så får man ju försöka hitta energi i andra delar av ens liv då, och försöka och vända det till något positivt. Hello, I'm Jim White and welcome to this transfer special. We'll have all the latest breaking transfer deals right here on Sky Sports News. And news is reaching us of an intriguing move on deadline day. Kim Källström, it sounds like that deal's nearly done. What do you make of that signing at this stage of the season? För oss fotbollsintresserade så var det ju, vad ska vi säga, en rejäl knall måste den ha varit. Jag såg det inte komma. Jag tror inte du gjorde det heller. Nej, det gjorde jag inte heller. Första gången jag såg det så var vadå? Skämtar ni eller? Nej, det kan inte vara möjligt. Så jag hävdar att det här är ju helt sensationellt. Och i England så beskrev man det i brittisk press, så var det dagens chockvärvning. Och det tror jag många Arsenal-supportrar var ju väldigt chockade över, att det var just Källström som kom till Arsenal. Ja. Men otroligt roligt. Stort grattis, Kim, vill jag bara säga. För det här är en fantastisk chans för honom. Would you have two or three more days to do something? It was Friday night at 5:00. It was then, or you do nobody, or you do it under these conditions. Då kom ju den största chocken av alla som du berättade målande om i ditt sommarprat. Har ni inte lyssnat på det, ska ni lyssna på det. Flytten till Arsenal som ju var väldigt överraskande, och där du berättade om din avgörande straff i FA-cupens semifinal. Ja, det var ju... Det är ju en väldigt, väldigt liten del av ens karriär, men ändå så pass viktig. En så himla, himla liten del av Arsenals historia, men ändå i den senaste tiden så pass viktig. Arsenal hade inte vunnit en titel, tror jag, på... Jag var lite chockad när man var inne i omklädningsrummet så pratade jag med vissa som har spelat det länge. Så ja, men... Ni vann ju senast. Liksom. Nej, men jag har aldrig vunnit något här. Jag bara, men du har ju spelat här hur länge som helst. Nej, men det var ju... Så det var ju en speciell titel. Nu har det kommit några här efter, men det var en väldigt speciell titel för klubben. Och det var ju... Man kände liksom... Supportrarna var ju så... totalt euforiska. Vi åkte runt där med sån öppen dubbeldäckare där, och det var, jag hade ju någon form av lite så, jag kunde ta ett steg tillbaka. Jag var ju nära eller delaktig fast ändå inte på något sätt liksom. Så det var rätt intressant att bara stå där och se hur glada alla var, men jag var också superglad, men hade ändå inte liksom så här, jag har inte liksom slitit i så många år för det här liksom. Så att det var en väldigt, väldigt härlig upplevelse. Det var ett så, man kunde ta det på ett helt annat sätt, så det var häftigt. Ditt sommarprat översattes ju till engelska och hyllades ju i England, som du säkert har hört av och känt av. Så hur kändes det? Nej, man var ju glad sådär. När man säger så här, det här var ju bra. Jag ville ju att det... Jag ville ju liksom måla upp historien om den där straffen som var väldigt speciell. Så jag hade ju liksom... Jag tror jag hade spelat 23 minuter eller något sånt för Arsenal, och så semifinal. Wembley, FA-cupen, som är ju ändå en rätt tung trofé i England och sådär. Och så, ja, just där bara, ja, men slår du sådär? Ja, ja, okej då slår du den. But if you know your football, you've seen plenty of Kim Källström down the years. Very good left foot. That good a left foot. He'll feel up more of an Arsenal player now. Och jag hann liksom inte riktigt reagera på det där. Det var så... Så att det var liksom liten, väldigt liten del av ens karriär, men som ändå på något sätt har betytt mycket. Ja, och lite också skönt för dig, eftersom jag menar, du kom dit och så var du lite skadad och blev lite liksom löjets skimmer över värvningen, och sen ändå fick du spela en roll, även om den var liten. Jo, det är klart att det är lite så, någon form av så här mini-revanschkänsla är det såklart i det, och det är klart att det blir positivt för alla liksom. Så här, det är ju så, då liksom... Det är klart att folk kanske förväntar sig en annan värvning just då, men det blev det jag.
menar, det här är någonting som står långt ifrån idrotten, men idrottsmän och folk som är, om man säger, offentliga människor har ju en möjlighet att kanske göra lite skillnad. Och många människor gör lite skillnad, så kommer det ju ge ganska stor effekt. Så det fotbollslag och idrottsklubbar gör runt om i världen, jag vet inte allt som görs, men är jättebra. Och men nu man får en känsla av att det byggs upp en rörelse av också, inte bara offentliga människor utan också människor på, ja, men gemene man hemma tänker, vad kan jag göra och vad kan jag göra för att hjälpa människor som har hamnat i en fruktansvärd situation. Jag menar, nu för tiden så är man inte bara medborgare i sitt eget land, utan vi är alla världsmedborgare, och det är viktigt att alla människor gör det de kan för människor som har hamnat i väldigt, väldigt komplicerade situationer som de inte har skapat, vilket är, tror jag, viktigt att tillägga också, att det är faktiskt människor som hamnar i svåra situationer på grund av andra människors väldigt, väldigt dåliga beslut. När Kim Källström hösten 2015 inför en EM-kvalmatch tog till orda om den pågående flyktingkatastrofen var det många som hajade till. Inte för de saker han sa, utan för att han faktiskt sa något. Viljan att separera idrotten från politiken har länge varit stark inom idrottsrörelsen, och då inte minst inom svensk fotboll. Men Kim Källström är tydlig med att idrott och politik visst hör ihop, och att han som upphöjd fotbollsspelare kan göra en liten skillnad. Du har ju som en av få spelare, får jag ändå säga, gjort lite andra grejer utanför. Du uttalade en flyktingkatastrof och fick väldigt mycket positiv beröm från det. Du var ju en egen turnering eller en del av Gothia Cup för funktionsnedsatta. Vad är det som driver dig i de grejerna som gör att du säger saker och dessutom gör saker? Ja, vad är det som driver den sådär? Nej, men det är väl lite sådär högtravande, men känslan av att kunna göra en liten skillnad liksom. Jag känner att det är väl, jag tror att det är ju på olika nivåer kan alla liksom hjälpa till. Men nej, är du till exempel statsminister eller sådär, då har du ju liksom vissa möjligheter, och jag har vissa möjligheter och andra möjligheter, men om alla gör, försöka göra någon god gärning då och då, så blir det ju bättre liksom. Det är någon form av den livsfilosofin kanske ligger till grund till det. Samtidigt så känner jag att, jag har sagt många gånger också, jag har engagerat mig och gjort den här liksom turneringen, och det har blivit jättebra. Det har varit positivt för mig, det har varit positivt för alla som kan deltaga och sådär. Men man måste göra det för att man vill. Jag tycker att just det här, liksom, den här typen av, vad ska vi kalla det, välgörenhet och så, det måste ju komma inifrån. Man ska göra det för att man känner att, nej, men jag vill göra det här, inte för att det ser bra ut, eller utan man, och man känner för det, då tror jag att det är bra. Gör man inte det, så nej, men då ska man inte göra det. Då finns det andra som kan göra det. Så att jag tycker att det är liksom ett, så här, ett personligt val som alla har att göra, och så får man ska det respekteras liksom åt båda håll, vare sig man gör något eller inte. Liksom. Jag tycker att man kan lägga något så här. Man ska inte skuldbelägga någon som inte vill göra det heller. Liksom. Det är helt fel väg. Fast har ni som spelare en möjlighet att liksom som förebild och göra mer? Jag menar, förr i tiden så var det ju liksom så att, ja, men det är politik, ja, vi talar inte. Medan nu kanske man kliver fram lite mer. Ja, det är klart att vi har möjlighet då att göra skillnad. Och säga att fotboll och politik inte hör ihop, det är väl att vara naiv och blunda lite. Det är klart att det gör. Jag menar, det är ju, fotbollsrörelsen och idrottsrörelsen är en stor del av, en positiv del av samhället, så det är klart att det gör ju det till politik, hur man än vill, vad det som man vill eller inte. Men det är klart att vi har ju möjligheter, vi får ju, klart att vi har möjligheter att göra saker. Jag menar, jag sitter ju här och kan till exempel, det är ju inte alla som har den äran att göra podcast här liksom, och då det ger ju en möjlighet att uttrycka sig och sådär. Så och det är väl en sak som också det liksom nya medielandskapet har gjort, att fler människor kan nå ut och uttrycka sig, vilket är,
det jag tycker som är den stora positiva fördelen med, alltså det finns ju fördelar med den nya där sociala medier och sådär, det finns ju inte bara nackdelar såklart, det finns en viss fördel att fler människor kan ju nå ut och göra sitt budskap, och man kan liksom starta, ja, men få uppmärksamhet i vissa frågor och sådär, vilket är jättebra. Men det var ju så naturligt förra året när du svarade förvisso bara på några frågor om flyktingkatastrofen. Nej, jag vet att du själv har tonat ner det efterhand, men kanske var det för att många andra har svårt. Var kommer det ifrån att det är så naturligt för dig? Jag var lite förvånad själv, måste jag säga. Så att, nej, jag vet inte. Alltså, du var förvånad över uppmärksamheten du fick? Nej, men att jag bara sa det jag kände liksom, rakt. Det kom nog rätt från hjärtat och sådär. Och jag tror att det är viktigt att vara sig själv hela tiden om man är så in offentlig, som offentlig person och sådär. Att man alltid är sig själv och är trygg i det. Så att, men det svaret kom från hjärtat bara. Jag sa det jag kände just då. Efter ditt sommarprat, jag gissar att du har fått förfrågningar om att göra kanske någon bok eller något sånt. Kan jag ge dig tips där eller? Ja, jag kan göra. Nej, men blev du sugen på att uttrycka dig mer på något annat sätt? Jag menar, var ju väldigt målande när du satt på Café Pushkin och tänkte på din vikt och hur dyrt det var att gå upp. Ja, jo, lite mer så är det väl. Jag tror det handlar också om man är kanske i... Det handlar väl lite om ens ålder också, alltså att man känner sig på en annan del i livet. Liksom. Det finns andra saker som börjar bli viktigt också, inte bara spela fotboll. Liksom. Så att, nej, det är väl inte så omöjligt där, men inte sagt att det kommer hända. Men det är klart att det... När man gör den här typen av ja, men som ett sommarprat eller jobbar lite för tv och det blir ett positiv respons på det, ja, men då får man blodad tand. Det är ju lite så är det ju. Är det skönt också att slå i jul stereotypen av en fotbollsspelare, att ni på något sätt inte är mer än fotbollsspelare? Ja. Rakt svar. Har du känt, min känsla som ändå har jobbat gentemot dig under hela din karriär är att du gillade media mer i början än vad du gillade media i slutet? Eller i varje fall ransonerar mer på slutet? Ja, men jag tror också det är ju så. I början alltid liksom high life och party och man bara kör liksom. Och sen så börjar jag liksom känna mig att nu börjar det bli lite mycket här. Jag tror att alltså, minnen, ska vi kalla någon form av mediacykel, den är nog ganska naturlig för de flesta spelarna att i början man är... Som man är på liksom och vill göra allt och tycker det är kul och det är spännande och sådär. Och sen så börjar man känna att det här börjar bli lite mycket liksom. Och sådär. Och sen så liksom, sen så börjar man kanske ransonera det lite och sådär. Så att, visst är det så. Samtidigt så tycker jag vi har alltid haft en bra relation och jag har alltid liksom haft full respekt för media. Nu liksom, när jag gör en intervju eller gör någonting så är det 100% och sitter jag ner och pratar tills punkt liksom. Istället för att hatta runt och göra en sån halvgrejer överallt. Men det blev ju också här ett tag där i så ringde också när man frågade allt liksom. Det var ju liksom, det ringdes ju hela tiden. Till slut tappar man lite fokus på spel också och då känner man kanske läge att ta ett steg tillbaka för mitt huvuduppgift är ändå att spela fotboll liksom. Så att, jag tror jag har haft en ganska normal mediacykel så. Men utan tvekan så är det så att den 22-åriga Kim Källström var hade en annan relation till media än den 29-30-åriga. Men sen så utvecklas ju också, jag menar, det gör ju alla människor, så att, tycker jag ändå på det stora hela har det funkat bra. Jag minns fortfarande en offside-artikel som Mattias Göransson skrev 2001. Kommer du ihåg den? Han var med dig i tipshallen och din pappa. Och jag tror inte du fick spela i sista matchen. Det är rätt tryckt stämning när ni åker hemåt. Han målar en väldigt bra bild. Ja, nej, exakt. Men det är också sådär, det är ju kanske något man inte skulle gjort idag. Sådär, släppt in så in i, liksom, i familjen. Sådär, men det är ju... Jag kommer inte ihåg allt sådär, men man kände väl att han målade en ganska hård bild av min far. Ja, liksom. Precis, det var det jag tänkte. Liksom, jag kändes liksom så här, nej, men det är lite så här, jag målar upp en bild och så här, men så är det ju faktiskt inte. Då blir man lite så här, man blir lite stött liksom. Och det är ju så, 1, 2, 3 sådana grejer och då helt plötsligt
tar man ett steg tillbaka, så det kändes naturligt. Men, det var, men fanns det inte det drivet från din pappa då? Eller är det liksom en felaktig bild att... Ja, nej, han har aldrig, det är snarare tvärtom, att jag har pushat han att vi måste träna mer, eller vi måste, att jag vill träna mer och sådär. Så att nej, han har ju varit fantastiskt stöd och otroligt viktig del i min karriär, men aldrig liksom pushat mig på ett sätt som inte är bra, vilket är nog en av de största respekten jag har för honom också, liksom, att kunna liksom hela tiden ligga på rätt sida om linjen liksom. Vad hade du som gjorde, jag menar det är ju ett nålsöga, det vet du själv. Vad hade du som gjorde att du tog dig hela vägen och långt? Nej, jag tror jag hade en viss talang såklart, det tror jag. Men jag har tränat hårt. Min motto är att jag måste träna mer än han som är bredvid mig, annars kommer han ta min plats liksom. Så jag tränat. Jag är liksom, kanske inte har den bästa fotbollskroppen sådär liksom, men jag har tränat hårt och så jag har tränat mycket på det jag varit bra på också. Jag tror att det är fokuserat väldigt hårt på det jag var bra på för att liksom bli väldigt bra på någonting. Och det tror jag har varit en positiv grej, att man liksom inte så här, förut hade jag dålig högerfot, ja det kanske jag har, men jag har en jävligt bra vänster. Och försöka liksom så här, försöka liksom fokusera väldigt mycket på det liksom. Och det tror jag har varit positivt. Att man har liksom vissa spetsegenskaper som man kan använda liksom. Ett av de vanligaste mejl jag får är liksom antingen föräldrar eller unga spelare som hör, men hur ska man nå långt och så. Ja. Hur ska de agera när utländska klubbar drar i dem och träning och agent och så? Hur ska man göra? Ja, det finns ju liksom ingen riktig så här manual på det där, för att jag menar folk tar sig fram på de mest många olika vägar om man skulle ta liksom en svensk startelva liksom, så här, hur har vi tagit oss dit, så här, så alla har tagit sig dit på olika vägar, men jag förespråkar ju, man måste tycka att det är det roliga som finns. Jag menar, det går liksom inte att träna så mycket som man behöver göra om man inte tycker att det är superkul liksom. Och alla träningar är ju liksom inte klang och jubel, utan det är ju lite tufft emellanåt. Sen så måste man ju träna hårt. Sen så gäller det att ha den där lilla turen att man får en bra tränare som utbildar dem på ett bra sätt. Stöttning av vuxna. Det kan ju då vara föräldrar eller någon annan. Liksom. Det behöver inte vara det, men klart det är det bästa. Man kan, ens föräldrar kan vara närvarande. Sen så just med agenter och så, jag tror ju mycket på lojalitet. Det är ju inte något som är viktigt för mig, att man liksom bygger upp en relation och sådär, att man känner en lojalitet mot sin agent. Det tar ju jättemånga år att bygga upp det där, va? Så det gäller ju liksom att pricka rätt i början. Det är ju, att hålla på och bråka med sin agent, det tror jag är bad for business på något sätt, på många sätt. Jag tror att det blir svårt att spela då, för att agenter har ändå en ganska liksom en viktig roll i många spelares liv. Sen så är tålamod, tror jag, också ett nyckelord. Att man, det finns spelare som... jag började tidigt i alla pojklandslag och liksom verkligen gått genom liksom hela den långa Svenska fotbollsförbundet vägen liksom, och tipselit och genom varandra. Det finns de som aldrig har spelat i några yngre landslag och vi möts liksom i A-landslaget ändå och kan spela lika bra tillsammans. Så att, jag tror att man får inte misströsta heller, utan allt kan liksom inte hända direkt. Och när utländska klubbar kommer och vi rycker in till en akademi och så, jag menar, du har ju varit i stora klubbar, Lyon, fantastiska akademi, Arsenal också. Är det rätt väg eller ska man stanna? Eller? Alltså, för mig, jag var på väg ett par gånger och jag är jätteglad att jag tog det beslutet att stanna i Sverige. Det var helt rätt för mig. Sen finns det någon som har gjort det och det har lyckats jättebra. Så att det finns ju inget facit där. Men om man ser det rent generellt eller procentuellt, så är det ju fler som har lyckats genom att gå genom Sverige och Allsvenskan och ut, än via akademier ute i Europa. För att det är tufft liksom. Men med det sagt så är ju valet fritt på något sätt. Det var något år sedan jag ställde frågan första gången om att göra en podd med Kim Källström. Och då var svaret att det fick ske efter EM i Frankrike.
och senare sköts det upp till i slutet på hösten. Och det är dagen efter fotbollsskalan 2016 som vi träffas i en hotellsvit i centrala Stockholm. Och samtalet flyter på och blir så långt att det är givet att dela upp det i två avsnitt. Och i nästa avsnitt så kommer det handla mer om tiden i landslaget. Och här är en del smakprov ur det. Nej, men jag skulle säga att jag accepterade och insåg liksom Zlatans potential tidigt. Och på något sätt insåg hur bra han kommer bli. Och då kände liksom att man skulle hamna i skuggan av honom. Det kändes helt naturligt. Det är klart att den typen av händelser förändrar ens relation. Det är ju så när det är liksom en så här regelrätt petning. Liksom. Och det är ju en del av spelet. Så att det är något man alltid måste acceptera. En gång sa ju Zlatan att du hade spelat för mycket vänsterback. Det var jag som drev igång den. Tack för den. Podden är som vanligt producerad av Olle Junell Lindberg. Och vi är tacksamma för alla era inspel till Twitter, Olof Lund i ett ord, Instagram, Olof Lund i ett ord, eller mail olof.lund@tv4.se. Och som sagt, nästa vecka blir det avsnitt 2 av Kim Källström. Och sedan rullar vi vidare utan uppehåll över jul och nyår. Planeringen är i full gång. Tack för den här veckan.